Leo, du är vänster mitt. Flaskan är ju kvar där. Simon! Jag har inte var med! Shoot, shoot, shoot!
Maxa. Max, det räcker där, men flytt Maxa. Maxa. Flytt Max. Flytt över till den sidan. Hard. Rätt sida på mitt. Så ja. Rätt sida. Bra jobbat. Hela vägen var det. Bra, Ville, kom igen. Ja, bra grabbar. Springer Maxa. Hon får köra backen. Vi fick tala om det de skulle hända. Ja, det är jag då. Maxa byte! Andra! Där ja! Bra, Elias! Salen på mig, Elias! Ville, kom in på bollen! Kom in, Ville! Bra jobbat, killar! Ville! Bra, Jonte! Bra killar!
Vadea! Tryck Vadea! Kom igen nu blåa! Kom igen nu Västervik! Kom igen nu! Är du med? Hallå? Ja, med Leo, du med? Så ja! Åh, så pittar ni någon! Åh! Bra, Gunne! Bra, spela då! Så ja! Bra, bra, Västervik! Ja, det var med nu. Ja, bra. Du sitter. Ja.